Socialdemokrater säljer viljekorv med lite dricka här, 10 kronor. Det är bättre att ge gratis. Tycker ni det? Och vi var inne på det, för vi brukar göra det, vi socialdemokrater, men så blev det inte idag. Men vi tar till oss detta. Vad var det du sa om Möndra sjön? Är det ett bra förslag? Ja, jag tycker faktiskt det är för barnfamiljen får en chans att kunna åka på båda och gå runt i den här fina naturen i lugn och ro. Ja. Det är nog rätt så bra med rutan den lilla sjön bakom. Ja, jäklar, vilket folkliv det skulle bli här om man gjorde det faktiskt. Ja. Det har du faktiskt rätt i. Men har du tänkt på det, Mats? Det är bara vi socialdemokrater som gör sådana här trevliga saker. Absolut. Och fog för det i vår budget också. Ja, det har vi det med. Och alliansen är ju alldeles sånt här. De är ju för tråkiga egentligen. De sitter bara hemma och släppar och hittar på en massa neddragningar. Ja, och neddragningar. Precis. Ingenting händer i den här kommunen. Det känns väldigt tråkigt. Ja, det är hopplöst.